hösten. Ja. Fan, fan sitter du och läser, va? Idrottsbusken. Nej, jag har inte stött. Du ska för fan läsa läxan, för helvete. Det är det jag gör ju. Idrottsböcker 98. Fan, ska det bli av det egentligen, va? Jag kan inte koncentrera mig när ni håller på så här hela tiden. Fan. Fan, det är jävla jobb jag bara hela tiden. Ja, fan, sluta kaxa då för helvete. Ni är tillbaka med tidning. Jävligt illa. Fan. Jag tycker att du är lite mer kaxig efter. Fan, sluta nu! Sluta kaxa dig då för helvete. Fan, fattar att vi ska leva med dig. Fan! Fattar att vi ska leva med dig. Sånt händer, du vet det. 5,75. Ja. Ica eller? Just det, vad skoja! Jag skulle bara skämta ju för fan. Just det. Vad är det för? Det är inte det. Det är jävla problem med din hälsning. Du växt upp med din rika jävla fastjävel. Det är vi som är känsliga. Vad heter allting? Vi får dra på ett jävla silverfarm, för fan. Vi har liksom växt upp i våra arbetarkvarter. Vi vet vad det handlar om. Du har inte berättat självmord resten. Självmord? Ja. Ganska bra piller. Det är bästa piller det. Kan vi ta ett? Vad är det för spillen? Ja. Vad fan är det? Det är skit! Vad fan är det? Jävla morra! Östen, vad skoja! Östen, för fan! Östen! Östen, du ska vara städa, Östen! Ja, vad fan? Det ser ut som fan, du har spytt ut piller här över det golvet, Östen. Du tar och städa upp. Du måste träffa Östenklassiteten. Kom hit och städa sen. Feeding off inhuman life, blood of liquid gold.